og nu har vi finnet vidtjan av Tauka Brattaløy. God dag og velkommen, Tauke. Jo, takk for det, Ja, og vi pleier å begynne ved å spørre folk hvert hei og jeg var ikke fra, eller født og oppvaksen. Ja, jeg født og oppvaksen i Porsche, her som jeg har bodd til hver knappt 22 år, så får jeg nye å lese, og valgte så å lese til optikere, eller lære til optikere, nere i København. Så i Porsche, her har vi just litt mye av barneskoler, ja. Ja, og foreldrene sa til oss unger, så foreldrene sa til hver er det? Pappa er Jens Peter Brattaløy, han leier markedet og palset til Vaje, og mamma min heter Doris Eilersdotter og arbeider av Hamrager. Ja. Og pappa din var det ikke han som platt å fortelle og kom til strandførselen ikke kort og så var forskjellig og en aften, ne? Jo, det har man hørt ofte, og det han som blir utvarten til avlysningene. Ja. Så han finner ikke noe skål, kan man si. Jo, nemlig, så, ja. Og så har du ordets poster, hvordan man kan si. Ja, det kan man godt si. Ja. Jo, men ja. Men så finnes det her på plass, så kanskje det er nekvo her, og gå så rett og anes om hvor du er, de som ikke kjenner det i forveien. Ja, akkurat. Men alt som Arne for å snakke om at her vi opptekere, så tenkte jeg, altså, du har lagt øyla nekva sanger og førska sanger ut av YouTube. Kan du forklare om hvor begynte du på så var det? Ja, det stemmer. Det begynte i 2013, her som man alltid lurte noe etter tonelager, og så begynte man å bruke YouTube, og her var noe sanger, førska sanger særlig, som jeg også manglet, og begynte det vi at jeg leier førska sanger ut, og så som folk ikke fikk fæter av, kanskje kan man si. Og begynte vi at jeg leier bildet av Porsche ut, tror jeg at nå er man Porsche-ninger, så også at det er stått for de som har tilknyttet til bygdene, og de som i reisene herfra. Suttja mynter av Porsche, og lurte etter førsk tonelager. Men det har begynte kjøtt at vinter Porsche, og fikk man flere fyrspurninger om sanger, om jeg kunne legge sanger ut. Og ja, så begynte det at bli flere og flere, og nå er det oppe av 420 sanger, 440 kanskje. Og hvordan altså, tar du legger der ut, altså, tar jo som en sanger, og ikke som mynd. Tar man legger ut av YouTube, så alltid man kan ikke bare legge alle ut alt, ja? Eller hvordan sier det? Jeg har nå pleier litt å bøyle det ut av den som synker som oftast, men det er ikke alltid lett å få av bøylet, og så har jeg bare lagt en svarte bakgrunn ved kvitten tekster, her som navnet stender, og ser man til atter i sangen som oftast med en sangen køyre, så er det bare en svart bakgrunn ved kvitten tekster, ja. Ja. Men det betyr så at det er et arbeid at gjøre det, så du kan legge det ut av YouTube. Ja, det ligger et kjempearbeid for det. Det ligger noen 100 timer, hvis ikke 1000. Til at finne sanger, hvor det ligger i forveien. Nå også bare ligger sanger som ikke er på YouTube forveien. Ja. Så at du spiller det samme. Og her kan man si at det er noen 100 timer bare for å finne sanger, hvor det er og hvor det ikke er. Så skulle det klippes til og annet. Så ja, det er noen timer. Ja. Og hvordan tar man gjør så at altså rikket til og nekkon imsen til hever man altså det spesielle programmer man skal ha eller hvordan sier det? Nei, jeg bruker ikke noe spesielt program, altså ikke noe innviklet program, det er deilig simpelt å bruke, og at man kan legge flere bullet til, og så legger man sannsjon og passer til leisene, og kan man si at man arbeider ved atlene å få sannsjon som ikke er det, og det er alt, man finner alltid omkring sang, og fire spurninger for man eisen ofta. Så folk skriver ofta til meg og spør om jeg ikke kan skaffe tannsangjon, og så er det lukket som hver får jeg skaffe tannsangjon fra. De fleste sangjene som jeg finner ikke fætere, det var fra fyrre avta, og man kjøpte fløver, brente det inn av inn av teltene, og delte sangjor i midtelsøyen. Det er kanskje ikke det mest lovliga, men det gjør man så da. Men ja, så delte man sanger i midtelen, og har noen sanger fra tøyene, stadig litt kjent det. Og så røyner jeg å skaffe sanger, kassettebånd, og spille det inn av teltene, til at det er nok kassettebånd som ikke giver ut setten av fløve, så tar man med eisen for fætre,
och skriver till sankar eller tar som har skrivit texten och spyr är det ordan att jag lägger tarra sanger ut och har vi alltid finns jävla svär för att man och det är inte några problem. Ja. Så det är ett rymligt största arbete lokalt till kusser det tog jag krävande. Ja, det är öliga krävande. Men det är bara ett hobby, jag alltid det är ordentligt fint att ha att vi synar kan man säga. Och har vi AH är för det så det fett med öliga lätt och ja, att ja, så och till att få ett band i då kan man säga i tälteformat och så. Alltså det är kanske inte sälja något på så morgon till att det tog i alltså. Nej, det är inte något på sig, man ska bara ha rätt utgör till det och det kräver inte så något. Nej. Och jag vill säga att du har nog snäck kan man säga en gammal så som man förr tar man så gammalt mer så minns man ankra som band någon attor och så där. Och det så men akkurat är ösn uppåt äldre alltså från hållt att nu jag tror kanske eller syndrat rum kanske och så vart. Är ösn akkurat att tog kanske? Ja, och akkurat att tog hur man finns fädra. Men särskilt är det folk spelar kvar som finns ju tonelist för att det var nog framme och Blackbirds har några fina sanger och det är öliga variera i rönja lägga sån lättan musik ut så folk tojma lust efter det ska inte vara något så ointressant så det är inte alla som finna gränserna i mitten alltså kvart kan färra eller kvart tojma lägga ut och kvart inte huxa kanske färra ut att det ska inte vara så att det ska vara sån tunker musiker. Det ska vara sån lätt och försk musiker så att ut kunna höra eller ut kunna lusta vi kan man säga utan så att dämpas ganska skrösen det härifrån. Och något vad jag har lagt ut det är Sanchez som har hört det för ur Kvövlion och sälja. Och här kan mittel Anna Jens Lisberg och Ronny Nilsen och Georg Stanov i flera och Sylva Ford och andra så nog för att som vi lägger ut känna folk att fra för såna det här som folk lustar ett Kvövlion så nog för att är såna tonlag som långt vara flyer för ungefär och så lukar som ja hatta här som sankar nu är han nu kan man bara finna YouTube och lustra efter en för att lustra efter en kassettband. Ja, nämligen ja. Och hur alltså gör du näckmest att börja vid eller är det jämnt och du lägger jaunan akkurat ut eller hur ser det? Ja, i röjnen nu och särskilt senast har vi lagt något ut men att börja vi våra näkre sanger och så akkurat om näkre kommer så hända vägen en vikna ganska. Nu är det vunns nog pascha, nu får man jaunan fyrspurnen gär så där kommer allina sanger ut och ja, så är det inte att bruka tog vi att finna hur sanger är ja och hur inte är ja. Det ska man bruka något vad det var och som jag säger är den ärsne kvart folk har lust efter. Ja, nämligen. Så det ärsne tog jag krävande så man röjnar lägga ut så är ganska tvär sanger om viken här alla. Så jag har ärsne nog leta några sanger fram som kommer så löpande men först lägga alla ut på en gång. Nej, nämligen, ja. Det är väl också nog med att komma löpande vid omkring. Ja, och komma löpande ut. Ja. Men hvis vi så flyter kon og lutsinter iver til det Moira så sier han at hatta man kommer hobby og nu for det det som man kanskje skal leve av. Altså to har det vært avvist at lære til optikere. Hvordan ber det til at du fanns det på det? Ja, jeg får nere av skola i januar 16. Her jeg får tekniska skola nere til elektrikere. Og være her i 20 veker. Avsluttet til sommer 16. Och så vet jag lyckas som det ska man färra att lära till elektrikare. Det var faktiskt också spännande jäsne. Men nu kommer ju storrättna så det är öliga begränsa vid arbete vad man ska välja för att ha arbete i storrättna. Och optikaren som var här stora luckar ju i 2015 men jag bestämt. Och så tar sig och damen om kanske ta en möjlighet. Så sökte jag in till optikere, vet du, för jag att öppna själva här sore. Och här var tandhandeln som var sore. Ja.
Och det var så läs när det började liksom. Ja. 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 Och hur ser alltså för att kunna lära till optiker alltså är det några traiter för att släppa in eller vad ska man ha ginge när skolan eller hur ser det? Ja, man ska ha student för att släppa in och här är inte mer karaktärer crowder så länge man har student så går det. Ja. Och ja, nu har vi Lise och vi syns man 3 år och det blir otroligt spännande, givande. Och alltid det otroligt spännande att arbeta med folk, hjälpa folk. Och öka tar livskvalitet, vitlömsen brillon eller kontaktlinsen eller vad det skulle vara. Så det är otroligt stottligt. Ja. Och att tar man gång i 3 år skola, kvart lär man ta allt möjligt eller alltså eller det så när jag lära bara om briller alltså. Ja, det är alltså uppbyggingen är en bachelor uppbygging. Hon tar 3,5 år. Här med Anna är 2 år skola och hållt Anna år i praktik. Och skolan någon har man teoretiska kan man säga. Men så där man kommer i praktik så är det faktiskt här man lär tingene kan man säga. Och nu är det akkurat i praktik och i optikpåne, böket 5 är i havn. Och är det otroligt gott arbete, går kollegor och trivs där. Det är väldigt lätt att man har så gott startsfolk runt om sig och lär mig där. Ja. Och att här vi alltså tar man så har lärt alltså jag vet lär man så jag vet inte jag vet om det teori och sånt alltså om till åtta briller alltså men man lär väl sagt att akkurat om hur egen fungerar och forskjellig så vart också. Ja, man lär faktiskt om hur alla kroppen fungerar. Och vi själva det att lite till särskilt eja och kan man säga att det är öliga inveckla. Men det är öliga avhåverst hur allt är uppbyggt och finna lösningar för chansfeil alltså hvis det manglar att lämna läsbriller eller avståndsbriller eller vad det ska vara för jag finner det av vad kräver det för att personen som så så gott som möjligt. Alltså tells sig att det grava sjönkanningar här som man kan säga för kanning är en alltså det går för en nöjda så de kan det samma och det är nytt folk det är nytt stöv av queer. Ja. Så man börjar kanske man kan gå se man börjar för queer. Ja. Vi har funnit out hur man hjälper kunden bäst. Ja. Och det var så att skalt samma kunden alltså det bröjde sjön så vill vi se för tatta mittling som man kan säga. Så. Ja, akkurat. Och här blir man säga kanske en 2, 3 till 4 kanske är mittlån här som folk kanske borde kunna in i till att styrkorna bröjtar sig, man bröjtar statliga så ja. Så det är man ser ofta samma kunder kan man säga att man vill lunch i faktiskt. Nu har vi ju inte lunch men där ser man av journalen. Ja. Och hur ser alltså man kan alltså kan man så ösne alltså man kan för lackna och kan om man har också problem men kan man så ösne chatikon om man häver jag vet också jag vet inte jag också luckna kan tid ösne så vart det hur ser det? Ja. Och det har fina maskin eller goda maskiner i optikpionjärs mer. Och här kan nog med andra grönster det som är trust och igenom. Ja. Och så kan nog resten det som är det gråster här som linsan och igenom det här som operationen här man kan opereras för det och tekat han operationen ofta inte mer än 2 till 15 minuter till en änglalakna gera. Men det kan och reisne och så avvisar ofta folk ut till änglalakna tager huxa att hämta linsan här är nog gråster och att här borde kanske vara eller bli opererad för det. Ja. Alltså och det vill säga att det så var som alltså apparaten är så fin och fint förande hur man och kallar så rätt att det så chattet ja så tar vi chankur kommer in kan han har sagt hur ser egen och mer så chattet faktiskt så vart. Ja. Och det tar en 20 minuter till halvan timme kanske sent långt som man att kan ene här som man finner en styrka och så får man så tjocka hur gott för man kunderna så tjocka och vad ska så göras i såna stöd. Ja. Och de som kommer till tickon alltså också det att de som har varit för de kommer ganska lugga som har sagt lätt lite och vita om brillorna har tar rött och styrkorna så det kan ta först så ja.
Alltså det väl det man ger späckligen och så kan man det synda mer kanske om näka anna är det lagosse. Yes, och sätta som oftast så sätter jag där gamla styrkorna upp. Och så kan man kvärt den nya styrkan vidare och sätta det upp mot kvarnören om det är en stor bröjting. Och hvis det är oftast lite bröjting att konton eller konton inte lägger sån stor mest till stor bröjting så anbefaller det som oftast inte gör något. Men hvis det är en stor bröjting som konton mest att här är en bröjting så anbefaller det att få en nya briller och så det lyckas som upp till kontan att lyckas som bestämma ästne behovet till honom och vad han är sinna till att göra. Ja. Och hvis vi så färra till hinne som kommer, jag vet inte om man kan kalla det första färra kan egen och så. Alltså, är det ger man mer eller mindre som kanning vid falschen om det har varit färdigt eller om det är något konto, hvis man kan säga det så? Ja, det är faktiskt det är den samma kanningen. Och som jag nämnde i Arnäsne så är det faktiskt för Sean kanning är en notch kanning. Här från det startar. Man kan se förfra. Ja. Och hur ser alltså du nämnde om grönster och gråster och du nämnde att annat det kan man behandla som man kan säga. Men hit kan man inte. Ja, alltså, kan man behandla hit eller? Ja, så kan ta det som heter gråster först. Här är som oftast en operation till här som linsan och linsan och igen vi skiftar ut. Och det som heter grönster, det kan nästan opereras, men här är det ofta ägnadroppar som får truste och igen i. Ja. Så det vill säga att bäge kunna som oftast kan man säga repareras alltså. Ja, det stämmer. Ja. Och är det flera andra ting som man kan få i igen alltså till grönster och gråster det är kanske det som de flesta kanske har hört oftast. Ja. Men är det flera andra ting som kunde vara alltså så som man kanske kan förbättra på små säga. Ja, det är alltså nu som optiker har inte lov att ställa några diagnoser. Och så ja. Och kunde ha avbindningar om imist, men och det var faktiskt lov att se av kontan to have tar sjukan. Och så ja. Här ska lummas änglacken till. Så ofta är man nästan inte värre vad man säger vid kontan. Ja. För så han nästan reagerar på det. Ja. Man kan ha avbindningar om imist ting, men här som också avvisar till änglacken så det är änglacken avgör kvart kärvare och kvart diagnosa eventuellt är. Ja, och det vill säga att så säger det faktiskt vi en konta att du borde kanske färd till ägnalakna. Ja. Alltså och tid får faktiskt schackvoj. Men nej, och som ofta skriver vi till ägnalakna skriva en mail. Här är så här med gen avsync och så skriver vi här kvar appendingen är. Ja. Jo, och se ofta vi kontan och kvar appendingar om ett ja, annat, okay, men också inte att det är det. Nej, nämligen, ja. Och det man måste vara inte värre vi. Ja, det är klart, ja. Det ska ja, så man det ska synda försiktigt till om ska inte förskräcka i alla fall ska unna. Ja, akkurat. Det lyckas med Herman är. Ja. Och hur ser så alltså som är folk inte näck men nöker te blir blind och så alltså ta kommer bara jag vill säga när sagt nu inte det la späckligen att te blir blind och så. Är det alltså är det så pura vanligt alltså nu säger du ju akkurat att du skulle ställa diagnoser men alltså det är väl som blir blind det är bara onkel händing i mitten alltså som här sjönen faktiskt fer och det ser ut att rätta. Ja, det är kanske att här kan man säga att det källigaste vi arbetar till att se vi en konta så att här är det inte göra. Ja. Alltså det kommer att låta till att det vill hjälp och vill hjälpa till med den bästa möjliga maten. Och så där man har gjort en sjökanning och simpelt kom till en ny stöd och säga att en brille hjälper det inte. Det man vill att det källigaste vi arbetar. Ja. Det är att säga och få hjälp. Ja. Och skalt om måste för länge lägga ta ju hjälper. Nej. I princip någon tid har ju Luca gå utger som ägnalakten alltså att såcha vi men han kanske är förläggare att ställa diagnoser så vill. Ja, akkurat. Och gräva öliga goda utger till att kannejer och för ofta folk från änglalaknan och ber det komma till åkna kannejer till att åkra eventuellt bättre utger en tajra kannejer så och är det öliga framalja att tog ödsnan och
Paul Einar Kruse som som eier Reker optikkpåna. Han fokuserar öle nog på att ha ett goda utgör och ha det nutjasta som för att standa gott ut. Ja, och tar man kannar egna, alltså öjna för värde ju en handlig omstand, och så det var Ronavik faktiskt. Så ber jag mig hitju nu, alltså till att jag skulle inte kan egna, men han lockar mig hitju nu i det här. Och inte man hoppar på att sälja mig några briller, det var inte, men det gick så, det är för något så. Men alltså man hickar bara nöjt och så spojt det ett resultat. Alltså det så avancerat här och apparaterna. Det som det apparatet som du nämner här, det är en autorefraktor och det ger en avbändning om styrkorna. Det vill säga så först du en avbändning om vad styrkorna är så du slipper från att leta efter den från grunden och alltid att följa att det spärrar något tog så ligger du och varierar om tar styrkorna som du får som regel. Ja. Så spärrar du något tog än att du ska leta själv efter styrkorna. Ja, pass, ja. Och skilt jag rätt, klarar man så ösna, klarar apparater rättare sagt. Ösna finner till hvis man har ett annat byggningsfölj och så forskjelligt. Ja, det ger bara styrkor, alltså svenska styrkor detta och så det som är det byggningsfälla. Och det som är sån här autorefraktoren ger till att man får en avbändning om styrkorna, men så sätter man det upp i en som heter en förropptare. Det är här som brilleglösen sitter av. Så sitter man här och skiftar mellan brilleglös för att komma närmare att du är så 100% som möjligt. Ja. Men en autorefraktor gör ganska ett svär på mellan fors och 95-100% rätt. Ja. Så han är lugga som för att spärra tog och ja. Ja. Och hur ser man här det så annor tål ösne? Ja, och gräva spaltlampe, det brukar jag säga nog till kontaktlinsutlömmas. Nu har man nog kontaktlinskontar i optikkpåne. Och det här brukar jag glömma spaltlampe, det gör vi. Och även tar vi och kanna för gråster så brukar jag även spaltlampe för att hitta ett linsen och hvordan ser ut. Och spaltelampa kvätt i tärfyrna eller kvätt? Det är simpelthen ett förstursglas här som man hickar efter en och hvordan ser ut. Alltså tillstånd som är igen. Alltså det vill säga, så har du ett förstörelseglas och så särskilt du, kan man säga, in i eja eller vad man kan säga. Ja, så kan man lösa in i eja, hvordan akrar och annars ser ut i en, ja. Ja, det vill säga att det förstörrar rättliga nägg. Ja, rättliga nägg. Ja. Upp till 40% av det. Ja, det är nog så nägg. Ja. Och ifrån att du så och kan man säga, så kan man så sucha eller göra mätningar om imisk ting alltså. Ja, så får man ofta avbändning om eller vem man ska färra, alltså det allt annat bara kan man se sån det och så får man avbändningar om vem man ska färra, allt annat bara kan man finner och sånt. Ja, nämligen, ja. Och så är det så är det nästan som man så alltså så är det om man var så lärt och det ska ju inte träna till så jag tittar lärt hur det ska så ut och visst det ser och sen drar det ut så att det ganska lärt vad det kan ta ju på. Ja, akkurat. Det är sant att grassa öl och man kan säga man så lagt som man äger som är ganska vanliga alltså beina att man ser också som inte är det så lyckas som också så det man lyckas vart vi ser och nu tar jag kan man säga bara är det lärningar så play som eller så spyr ofta på liner att logga en annan optikare spyr jag lugga tar för bara för att vara säker i tus man ger att det är gjordan och så har konton ästen följt att han får en öliga gåva behandling och inte att det är bara en som är lärare men att det är ordentligt folk alltså en ordentlig optiker i ästene och säger att ja men detta var det som han kom till men lugga för att dubbelchecka det för jag var helt säker. Ja. Och det sållas också ästen till den rätta viren fram för att komma rätta spår. Ja.
Och det betyder väl till att göra synder av övelse går mäster för det om man skalt om man har lärt nekva av skolabonje så är det alltså övelse går mäster om man lär av hver nøyron och ett är forskjelliga. Ja, helt sikkert. Altså, man kan si at skolen får man en avbending om hva det dreier seg om, men det først og i praktikken er at du lærer ordentlig om alt faktisk, og ja. Ja. Och hur ser hvis man snackar om att vi har sutt och sort näka alltså folk upp till 40 år tar gång krampla väl men ta därför från 40 år och kanske upp ett långstånd till vad jag ber alltså ta begynna långt och faktiskt är bil alltså. Ja. Alltså man blir att säga att han har 25 år aldron är styrkjon någorlunda det samma till man är lära sig 40. Det tar läser troblagan begynna komma fram och ofta har man kontarstålen där som säger okej nu blir armen för stort men hur blir det där så det ränner kanske långt från sig som möjligt för jag såg att det är långsamt men här är det glöms en plusbriller som kommer hjälpa till att det som pluset ger till att det här det på cirka 4 cm en plusbriller så ser du klart visst det är tropläsna. Ja nämligen ja. Så och det är pura vanligt alltså för det är så mycket folk som har briller nu att man nästan säger att ta och ravera så här sagt. Ja, jag vill säga att det ringte att släppa undan alltså ringte att släppa undan någon form för brillen eller kontaktlinsen som tar man är bliven 40 plus. Ja. Det vill jag mäta. Ja. Och det är mer folk jag vill inte läsa och så nu må man nästan vara Facebook hvis man kan bygga förjon och så han vis och hitta en skärm alltså ta sätter större kröt lägen ju så alltså ja det är helt säkert alltså nog folk arbetar framför skärmar hela dagen och sälja och grejer nog var skärmbriller till folk tror jag att styrkan uppa avstånd ofta och till skärm är inte alltid samma. Så det är nog mer kvillande att hitta och en skärm vid en skärmbrillon vid rättare styrke. Det som hoskar bäst till. Och det har jag nog väl. Ja, alltså det vill säga att man kan också få briller som är speciellt till att hitta en skärm vid faktiskt. Ja, det kan man gott. Ja, och är det så en vanligare briller bara vid en bestämd styrke alltså eller? Ja, det är inte rimligt. Alltså, det vill säga en skärmbrille, det här kan man säga att det är som regel flerstickglas. Ja, så ja. Ja, det vill säga så ser det gott av skärm och det ser gott att läsa vid. Ja. Och här som välja bara ena styrke till så det så jag klart av skärm, men så jag det ganska inte gott att läsa vid och så är det inte långt vid det. Ja, så ja. Det vill säga att man färtar som är ett dubbelt glas alltid då eller så. Ja, progressive glas. Ja. Okej. Och hur är så hvis vi får sent det ut lite att nu ska du starta sol och när blir det? Ja, alltså det är så att och har köpt och bachan chamber och papmoin har varit köpt gamla optikhandeln i Vaje, alltså som ett optik. Och han har så köpt och ivetaka så bingningen 1 augusti nu 2019. Och så hugger jag att för så ska han göra sig stand, ska moderniseras. Och nu stand det till färger i februari 2020. Så det är inte riktigt att mäta om när det är klart, men jag vill skåta på ena för mitt i nästa år vill jag skåta på att det borde vara klart. Men det vill så tog in visa. Och så allt gång som det ska, ja, så stand det till färger i februari månad 2020. Ja. Och ta satsa då på att öppna hennes aktivitas möte eller så där, skulle man kan säga. Ja, det kan man också säga. Ja. Och ja, den processen är så igång och nu håller jag att det är spettlat ongen optiker så det är stor mangel på det. Nu har man fyllt det inte vi snett så jag skulle kvart är grundarläge för en sån handlare så ja. Och det här kontar man kan säga kunta här så fra som kommer några bära till att kan äger och kanske rätta briller till och ofta tar det inte mer än 20 sekunder kanske jag kan rätta en briller till. Och så man ser man kunta okej du detta vet att
Det tog ganska 20 sekund, och kunden har brukt först 2 timmar smyrle, norr, eventuellt en hela dag i havn, Ja. och så 2 timmar sårat. Det vill säga att så ska kunden lägga hela dag nyer, Bergman norr rätt ena brille till, som alltid är öljaspel. Ja. Ja. Och tog alltid att helt säkert att en optikerhandel ska vara såre. Och här är handeln som du så ska ha. Kvärt säljer man så är det bara kanning av ögon eller säljer man i mest annat ösne? Ja, alltså nu säljte han som var optikare framåt säljte smycker och andra ting ösne. Och ord han var säljte i ord och skifte batterier och annat. Det som jag första omfärd lite folk så att det är sådana briller och linser. Och så hooks jag att att eventuellt skifta batterier av oron och kanske och medaljer och stejp och några det samma som man haft vid försäljning som dopskavon och öron som gavon nästan. Så det hooks jag några det samma men man lukar som passa på att känna vi att inte fävna för brett så att man tänker det mivust framöver nästan för så jag kvar grundarla är för kvar. Ja. Och här vi att alltså till första året lära tror du helt att detta manglar ju Sorias. Det vill säga du valde rätteliga konkret att du attläder av bygg för Sorias. Ja, jag valde hesa övergångsna vi tog för eja att öppna en handlare Sore. Man sa att det var stor mangel på det. Och så där man begynte att lära till optiker så blev det faktiskt bättre och bättre för kunder kan man säga. Och stor tror jag man i faktiskt är det som sagt att som jag säger för att det vi har hjälpa folk och arbeta vi folk dem jag tror det gott. Och fettel dem är öle naturligt så man kan se att jag träffar rättighet kan man säga. Ja. Ja, men så alltid så för att säga där stora tack för det och vi får inte där gå ett nu vi handlar om